Välkomna FS här, välkomna ska ni där vara tillbaka till en video här på min kanal. I dagens video ska vi ha gått riktigt roligt som vanligt. Vi ska kolla på Skellefteå och Rögle idag och det är bortamatch i Skellefteå som sagt. Men vi ska kolla dagens lineup som är, och då är högerback nummer 72 Daniel sa. Elva Mattias Höger och Dennis Eberberg och så är Eric Jelena och Moritz Eidemer 86 och 53 på första linan. Sen kommer Brisley Smith, Paula Jonsson Hansson, Bengtsson, Ryfors Höglander, Lesund Dekestål, Jonsson. Och så har vi Edsson, Ferguson, Mattsson och så har vi Johannesson som extra. Erik Andersson är där och Kristoffer Rifalk står i mål ikväll. Hade jag hellre velat se Johan Gustafsson har talat. Men det blir i Falk idag igen. Ja, som sagt. Men vi möter Skellefteå idag, som sagt. Och Skellefteå tror jag inte har vunnit någon eller förlorat någon hemmamatch. Jag vet inte, men det kommer bli tufft idag och vi hoppas att de vinner idag. I alla fall att vi vinner. Men som sagt, om ni gillar de här videorna, glöm inte tumme upp dem. Kommentera något ni undrar. Prenumerera så på notisklockan. För att inte missa något så sätter vi igång med matchen, så vi ses där. Och man har slagit bra lag som Färjestad till exempelvis. Och även då Linköping är här under senast. Och på 71 för att räkna in där Oskar Frölunda. Som ju Rögle besegrade senast. Man gjorde det med 5-4 i en mycket sevärd hockeymatch. Och det blir ju väldigt intressant att se hur det här ska gå. Skellefteå mot Rögle här på menyn. Och det här tror jag kommer att bli någonting alldeles extra. Efter att ha gjort entré så även Rögle där enligt Lesund gör den sista peppen innan det att Rögle ska kliva ut på isen. Så vi kollar till laguppställningarna. Vi börjar med hemmalaget Skellefteå som matchar Gustav Lindahl som står sin sjätte match från starten den här säsongen på isen. Rögle börjar med fjärde formationen med Brady Ferguson, Taylor Mattsson och Adam Enström mot Skellefteå första. Morris Eider sätter dit sitt första mål för säsongen. Åh oh, vad gött. Men det är långt kvar matchen ändå. Kan inte Lindvall ha sett mycket. Bra spelar för Gusson där som hittar till Jelena som hittar till Morris Eider. Så skjuter och Mattsson som är där och täcker Lindvall. Sitt tredje mål för säsongen. Och då har alltså båda lagen gjort mål på sina första skott på mål i matchen. Ja, det är ju riktigt delikat av Jokic. Men nu senast ser ni Jonathan Bergen. Kolla på det här skottet när skjuter samtidigt som Lindström är där framför och Rifalk har ingen aning vart den där pucken tar vägen. Vi ser här att det är 4 cm utanför ungefär. Dennis Eberberg gör mål! 2-1! Åh vad nice det då! Passningen satt på läppen. Sjögren. Här går backen in Niklas Hansson. Eberberg står i mitten och bara kan prickskjuta in målet. Riktigt, riktigt snyggt av Rögle. Och kanske där Broberg ska... Jaha, det tar ju faktiskt på skridskor. Men det är ju... Vänstra var Oskar Eriksson serverar. Alltså, seriöst, vad fan händer? Det är ganska dåligt för att tar på skridskor. Men Vingele står där och öppet mål. Ja, det gick undan hela vägen från egen zon, samtidiga spelare involverade i målet. Broberg, Eriksson, som vi ser där skapar igen. Det var ju hur Kiskinen fick gå hela den här vägen. Men Möller här med, han träffar Tyler Morley. Han träffar Morleys skridsko.
det är ju så öppet mål som man kan ha där för Oskar Möller. Så träffar han sin lagkompis. Där får ju Rifakten tacka Morley. Jävla rolig match. Domaren ger Skellefteå-målet som vanligt, känns det som. Och det är ju jävla tråkig match. Helt jävla sinnesfull. Byt ut Rifalk för helvete. Fan, kan han ens få stå där och skjuta helt sinnesfull? Hur kan han ens få skjuta där? Alltså det är så jävla löjligt. Dennis är vad jag gör mål direkt i powerplay efter 5 sekunder och... Ja, en utvisning jag inte tycker är utvisning här också. Samma sak som Skellefteås mål. Får man sig en utvisning som inte ska vara utvisning. Ja. Fast vi får ändå göra mål och det är det som räknas i alla fall. Och jag bara, är det bra framför mål? Och då är vi tillbaka med efter en första period som inte är jättekul tycker jag att titta på. Händer för många mål tycker jag och... Jag visste det kanske är roligt att se många mål, men jag föredrar jämnare matcher där det är jämnt i spel. Jämna lag, jämna försvarsspel, jämna anfall och sånt. Det känner jag inte av här. Det känns liksom så spelar ett lag bättre nu. Vi säger antingen vi eller Skellefteå om något av oss laget sätter försvarsspel nu andra då känns det som att det laget vinner då, som sagt. Vi måste ha försvarsspel nu i andra i alla fall. Och i tredje. Så vi får hoppas att vi gör det. Men det var egentligen som en gång denna perioden. Så vi sätter igång med andra. Det här är ju otroligt märkligt. Lindström frispelar Mordi. Ja, jag förstår att han försöker täcka bort från Morris Seider. Men ser ni... Bergen som fick ducka där nere med Bergen flygande. Det är skyttekungarnas kamp. Viksten gör sitt för att blandas in i diskussionen nere i Leksand. Men Fredén och EVB står båda på två i den här matchen. Och Jonathan Bergen med 16 poängen för säsongen. Vad är det för målgrejer när jag, alltså han är den nya Karan, lovar jag. Ett sånt här mål hade lätt Karan kunnat göra. Och kolla målet av Jelena. Kolla av Jelena, fitta bort honom och sen skjuter in bakom Lindvall. Andra perioden är också slut nu och det blir 4-4 lika igen. Skellefteå gör 4-3 och sen kvitterar vi till 4-4 via Eric Jelina. Matchen är fortfarande sådär att... Alltså, det lag som vinner känns inte som att det laget förtjänar vinna. Alltså, det känns bara inte som att det laget förtjänar vinna. Det laget nu som vinner. Ja, det är nog jämnare i Leksand faktiskt. Står 1-1 än så länge tror jag fortfarande. Och 3-0 i för Frölunda mot Luleå. Som sagt. Men om ni gillar de här videorna. Glöm inte att tumma upp dem som sagt. Men vi drar igång med tredje perioden. Så vi ses. Det hade lovat en bra underhållande match. Det har i alla fall fått en underhållande. Och Jonathan Bergen får sitt andra mål för vaktmästarna. Åh
Åh, så jävla gött, det är bäst bäst som sätter 5-4. Oh, oh my god. Trodde det skulle bli förlängning. Men Ben Smith gör det. Slarvigt spelar Skellefteå just det här. Den här saken. Och så får han in den bakom Lindvall. Han missar pucken här. Och nu är det 1.38 kvar tills vi kan vinna. Här kommer Åh, oh, bra Dennis Everberg. 35 sekunder är på klockan. Är Skellefteå tar sats. Det är Oskar Möller som gör det. Möller passar ner till Lindström. Och den avvaktan offside är oh. Möller vinner teckningen tillbaka till Joakim Lindström som dumpar ner den här i rundan förbi Rifalk. Bort mot Urström som släpper för Möller. Möller då, Skellefteå som kommer få säkerligen en chans. Här kommer Willi Gehle. Där inne ligger pucken, den ligger lös. Åh, oh. Ja. Vi kommer vinna, vi kommer vinna mot Skellefteå. Och vi vinner mot Skellefteå med 5-4, lika så som mot Frölunda. Och så himla gött det är. Bra på tredje perioden då, båda lagen tycker jag i tredje perioden. Som sagt. 6-0 där. Det är som det ofta blir. Vi vinner mot Skellefteå efter en första period, andra period och tredje period. Tredje perioden i alla fall, vi gör mål i slutet efter en studsande puck där Ben Smith kan stå framför mål, få en passning av vår spelare och bara prickskjuta in 5-4 bakom Gustav Lindvall. Och innan jag sa det var lite tur och så, eller det laget som vinner, sa jag efter sagt förtjänar att vinna. Och jag tycker att vi inte förtjänar att vinna eftersom hela matchen speglar så att det är liksom, det är jämnt mellan lagen ju. Alltså resultatet är inte jämnt och hittar och hittar och vi, men om man kollar det jämnt med chanser vi släpper mot oss båda två, det är jämnt med hur många skott vi skjuter, det är jämnt hur många mål vi släpper in. Och det är liksom, kanske det är riktigt väl förtjänt att vi vinner, men det är viktiga tre poäng att vi ändå kan få lite mer självförtroende sen när vi åker till Färjestad och i Karlstad och jobbar för tre nya poäng. Som sagt, perioden, ja, lite, ja, det, tredje perioden är det bästa av båda lagen. Som sagt, men om ni gillar den här serien, som sagt, glöm inte att tumma upp den. Kommer till någon i undra. Prämligen alltså på notisklocka för att inte missa något. Så var det egentligen allt jag hade att säga för dagens match. Så ses vi mot Färjestad. Ha det fett och hej då, enkelt.